God kväll där ute, Mattias här igen. Jag tänkte köra vlogg nummer 2 just nu. Det är rätt sent, men det skiter vi. Det är inte det som är grejen att det är sent, utan jag tänkte prata lite allmänt på just nu. Dagen har varit lugn, jag har haft vilodag nummer 2. Av hela veckan här, jag ska inte träna någonting direkt. Däremot har jag varit på gymmet och kört lite. Jag körde lite benböj. Det känns som en squat challenge. 30 dagar tänkte jag, så ser jag om jag kan klara av 250 stycken. Det kan vara lite kul. Jag har nog klarat på en dag, det är nog inga dimmar så. Det blir lite ömt i benen, men nej, vi ska testa. Se vad det är för något roligt. Annars har dagen varit lugn. Jag har faktiskt på 2 dagar varit ute och promenerat lite här nu och istället då för träningen. Just för att låta kroppen vila lite, i och med att jag tydligen är lite övertränad. Så har jag börjat köra en tävling med mig själv och se hur många kilometer jag klarar att gå på per dag. Och nu har jag gått 1,4 mil på 2 dagar, ungefär 7 kilometer per dag. Ganska trevligt faktiskt, jag gick med en kompis, så det var trevligt. Kul att komma ut lite i naturen och träna lite och se vad som händer. Ja, allmänt, ja, vad ska man säga? Det har varit en lugn dag, det har inte hänt så jävla mycket. Det har varit rätt lugnt faktiskt. Det är lite snö utanför fönstret, det är ingenting direkt så annars. Hoppas ni har haft en bra dag och undrar vad ni hittar på en dag som denna. Alltså jag lär gå länge med rätt snart. Jag tänkte kolla lite, vad gör just du för att ja, till exempel slappna av skallen lite när man, innan man går och lägger sig, eller vad man hittar på för någonting. Alla har vi olika grejer att göra, det är ju så. Jag brukar faktiskt sitta på YouTube. Visst, kanske inte är det mest ultimataste och mest roligaste grejen jag gör, men jag tittar mycket på motivationsvideos och sånt. Jag har börjat fundera lite på det här med e-books. Kör lite ljudböcker och sånt med lite mer, ja, vad ska man säga, mindfulness och lite sånt här. Det kan vara ganska trevligt. Jag har kört innan och tycker det är ganska okej faktiskt. Men det kan ju vara kul om just du säger vad du gör. Det kan ju vara en rolig grej att se om jag får några tips på några bra böcker jag kanske ska läsa och titta på eller lyssna på. Eller kanske någon film, någon motivationstalare du vill att jag ska titta på. Det kan vara en kul grej. Så skriv här nere vad det är ni gör för någonting. Det kan vara kul. Vi kan byta ut egenskaper och tips och idéer på olika saker. Det kan ju vara en bra grej faktiskt, helt klart. Det tycker jag. Imorgon tänkte jag bara ta det lugnt allmänt. Ska ut och gå och köra lite squats. Den här dagen ska jag köra, vad är det, 55 stycken. Jag körde 50 idag, så jag är uppe på 105 om andra ord imorgon. Det blir ganska gött. Det är den lilla träningen jag får just nu. Jag ska kontakta en sjukgymnast för min lilla axel, som är just denna handen jag håller i telefonen just nu är ganska så. Det går inte, det funkar inte alltså. Jag klarar inte av att träna, det går inte. När jag lyfter tyngderna så blir det helt dumt. Jag får ont. Alltså, och sådana grejer. Så att jag ska låta dem titta på det, så får vi se vad som händer. Men I will be back in the gym, of course. Det är liksom det som är grejen. Jag tänker inte sitta här och lata och trycka in en massa grejer. Det var någon som frågade mig, men du tänker inte sluta med kosten? Jag bara, nej, finns inte på kartan. Varför ska jag sluta med någonting när jag håller på med någonting? Så tänk på det. Får ni ett bakslag på det ni håller på med och har grejer i det här som ni gör, till exempel då, kanske diet, kost, whatever, ta ett break då från träningen om det är så ni behöver. Men fortsätt med kosten. Gör som jag, gå ut och gå istället. Gå kilometer. Gå några kilometer. Det tycker jag är, det är mycket bara det. Komma ut i naturen lite och se lite annat än bara gym. Och ett par löpband och lite annat smått och gott. Det tycker jag. Så att fortsätt med det ni gör. Men
som sagt få ner ett bakslag, bli skadad eller vad som helst. Nu ser jag rätt trött ut, ser jag. Och visst, där såg ni en gäsp. Jag är lite småsäker, ja. Jag börjar bli trött. Och det är dags att gå och lägga sig. Men keep up the good work and work hard. Så kommer saker och ting lösa sig, jag lovar. Gäller bara inte att släppa. Börja inte med att gå tillbaka till gamla vanor när ni inte vill det. Det är liksom fuck that, rent sagt. Sorry ordet, man. Det är det jag tycker, alltså. Gå inte tillbaka till gamla vanor. Visst, man kan bli ledsen över att det har hänt. Alltså, du har blivit skadad. Du kanske får en domare och läkare som säger nej. Du kan inte träna. På en månad. Okej, okay, fine. Vad får jag göra istället? Fråga dig. Får jag gå ut och gå? Ja, då får du göra. Du kan gå hur mycket du vill. Okej, okay, då gör jag det. Bättre än att inte göra någonting alls. Faktiskt, jag rekommenderar det. Så ni som är skadade där ute och har kanske gett upp lite. Gör inte det. Don't do that. That's not good. Ja, nej, som sagt. Jag hoppas ni har haft en bra dag. Vi hörs säkert imorgon. Kör hårt med allting där ute och alla kämpar. Och ni är grymma allihopa oavsett... Om du ser filmen eller inte, det gör jag inte mig någonting. Det är inte det som är grejen. Jag vill bara ut med budskapet. Kämpa på. Hej och hå. Så syns vi säkert imorgon. Godnatt.